Ja, ah, inte på min mapp här. Nu! Har du nappat? Och det var en brown trout. Det är lite kul. Är du färdig? Ja, nu är jag färdig. Hej och välkomna ska det vara till Japan, gott folk. Det är inte ett skämt. Jag, nu ser ni i och för sig att jag sitter här inomhus. Men jag är i Japan och fiskar koi. Karp. Det finns inomhus i Japan också. Ja, just det. Jag sitter inomhus i Japan och fiskar karp med softies, för han ska lära mig allt. Han där är ju en karp ju. Ja, det är... Vet du vad man säger då? Här. Nej. Vad säger carpe man? Diem. Säger man det? Nej, kanske inte. Men i alla fall... Inte fånga dagen, vi ska fånga fisken. Carpe carpe då. Ja, precis. Men om jag slänger den på han och rycker till, kan den fastna i sidan på han då? Nej. Så men vad fan? Det hade varit sjukt dock ifall det hade funkat så. Varför, ja. Varför är de inte sugna på min nu när jag laddar den bredvid då? Nej, men det, du får lugna dig lite. Fisken kanske till exempel är för stor. Den som är där just nu kanske är för stor för den kroken du har. Jag är för hetsig. Ja, det är du. Mm. Ja, han tittar inte ens på den. Han glitchar då längre bort. Varför glitchar han? Ja, nej, han glitchar inte. Nej, okej. Det är lugnt. Det är ingen glitchar inte. Kan du se... Kan du se min krok i vattnet? Nej. Det här är inte multiplayer, det här är multiplayer-ish. Multiplayer, singleplayer? Ja, det kan man säga. Ah, rekord! Du fick en 46a där! Ja, det jag var mitt rekord faktiskt. Jag har inte fått någonting än. För de tittar inte ens på mitt majskorn. Jag tror inte att majs is the shit att fiska här med alltså. Jag fiskar med majs. Ja, okej. Okay. De blir upp till 50 så att det var väldigt nu, nära. Nu jävla, nu! Nej, här simmar förbi! Ja, men... Alltså, det här är fiske. Det är tålamod. Ja, jag väntar. Ja, jag med. Uppenbarligen. Vilken vy har du? C. Ja, du har den vid under vattnet. Jag tittar på dem nu. Just nu så tittar jag bara på mitt majskorn. Jag har aldrig stirrat så här mycket på ett majskorn i hela mitt liv, kan jag säga. Ja men jag tror de flesta fiskar. Det finns typ... fyra olika sorter här, tror jag. Nej, men softies, det här var ju majs. Ja, riktigt majs faktiskt. Pappa skämt en returns. Vet du vad, jag skiter i det. Jag släpper upp, drar upp och så kastar jag iväg. Ja, det är så man gör när man metar. Man byter plats konstant. Nappar inte direkt när man lägger i, då byter man. Det var exakt det jag tänkte också. Så det var därför jag drog upp den. Jag satt och metade i över en timme igår för att försöka få en enda haj och bita. Den simmade runt mig i över en timme utan att bita, sen gav vi upp till slut. Men varför kastade du inte in den på nytt då? Då hade den kunnat bita dirr. Jag hade 5 spön i samtidigt. Åh, gud. Men han var inte hungrig kanske? Nej, jag tror inte det. Allting annat i närheten nappade, men inte den. Fan vad irriterad det var. Nu händer... Fast är det här en karp verkligen? Jag vet inte. Jag ser ju inte. Det finns pluttesmå fiskar här i. Alltså jättesmå på... Det är som en karp. På 10 gram. Jag vet ju inte hur... Jag vet ju bara hur den där guldvita karpen såg ut. Det kanske är en karp där ändå. Det är ju koi då. Ja, koi. Tensh! Nu ska jag köpa den minsta kroken som går att köpa här. Jag fick en tensh! Ja. Skulle jag trycka på sälja eller release? Vad jag kommer ihåg. Var det sälj? Ja, det tycker jag. Gott folk, jag har ju spelat det här förut med softies, fast då var vi inte i Japan. Nej, då vet jag inte riktigt var vi var, men vi fiskade öring då. Vi var på första banan. Mm. Åh gud, vad är det som glitchar här nu då? Är det för grunt vatten? Ja, okej, det är för grunt vatten. Ja, då får du bara justera djupet. Hur är det? Escape, och sen längst ner till höger har du en grön slider. Ja, men ja, är det viktigt? Jag fiskar på 80 cm just nu. Jag fiskar på 0,5 meter. Ja, då ska du ju inte nudda botten tycker jag. Nej, nu nuddar jag inte botten. Vi fiskade i alla fall på en annan karta en gång, och då fiskade vi öring, och det gick ju ganska bra faktiskt. Det gick rätt bra har jag för mig. Ja, det var trevligt. Så nu har vi flyttat till Japan. Ja, eller? DLC är det här för övrigt. Mm. Oh! Jag köpte ju alla delserier i en och samma sväng där. Ja. Varför tänker ni då? Ja, det vet jag inte. Vet du inte ens själv faktiskt, nej, tror jag.
Nej. Jag har ju spelat det här i 60 minuter nu. Hur kommer det? Nu kommer en tens till. Så jag spelar det här 68 gånger mer än dig. Ja. Det är sjukt ändå. Det är sjukt. Ja. Ja, men det är det. Den här kanske väger lite mer än den som jag fick upp precis. Jag tror inte jag har någon sån där tench faktiskt. 0,48. Varför får jag alltid alla fiskar som du inte har? Jag vet inte. Nu ska jag sätta på en fluga ska jag sätta på här. För en krona. Och minsta kroken. Jag vill ha de här småfiskarna för att jag vill ha alla sorter. Kallar du mina fiskar för småfiskar? Ja. Jo, men det gör jag faktiskt. Nu är jag här och glitchar i vattnet igen. Fan, vad långt jag kastar. Jag kastar för långt uppenbarligen. Det är ju mete. Du tjänar ingenting på att kasta långt. Om du inte ser en fisk och försöker att lägga precis vid den. Det gör jag ju inte. Jag ser ju inga fiskar. Jag har ju inte den. Nej. Hur ser jag hur högt vattnet är här? Det ser du inte. Nej. Det var det jag ville veta. Ja, nej, det ser vad är du det inte här? Åh, gud, det kom något på framför mig. Det var en stor jävla räka. Jaha, det var en sån där som flyter förbi. Ja, jag var skiträdd. Jag trodde det var en blåval. Vad har du för väder? Just nu är klockan 8:15 och det är sol. Ja, skit. Nej, nu kommer en tärnish till. Ja, men det är ju väl bra. Nej, för det är ju inte dem jag vill ha. Vi är ju i Japan och fiskar karr. Kai, koi. Kai. Koi. Vad har du för bete? Majs. Majs. Ja. Har jag ju kan sagt. Kan du ha degboll? Har du låst upp den? Ja, tror du det? Ja, okej. Okay. Jag ska fan köpa en degboll nu. Ja, men köpa en degboll då. Jag ska köpa en degboll nu. Köp inte så många här. Den här tensionen väger mer tror jag, för att den här var lite svårdragen. Den var lite match. A little bit too much. Ja, se om du ens lyckas få upp den. Jo då, 2 kilo gissar jag på. 2,5 kanske. Jag vet inte hur stora de blir riktigt. Det kan jag kolla. Kolla! 2,11! 7,5 kan de bli. Wow! Vad sa vi nu? Jag skulle köpa något, en degboll. En degboll, ja. Då går och vi in på bytet här och sen tar vi... Equippa den. Tar vi bort den? Nej, det gjorde vi fan inte. Jo, här. Semolina-ball tänker du på, eller? Nej, dough-ball. Men jag vet inte om du har låst upp den. Jo. Level 3. Jo, det har du. Ja, just det. Ja. Jag köper ett gäng. Så. Ja, men det man gör. Equip. Ja. En, sa vi. Ja, just det. Nu köpte jag ett gäng. 6. Ja. Det är dumt att slösa bort pengarna på det där. Ja, men det är ju inte så mycket pengar. Ja, och du har ju inte så mycket pengar. Nu! Vadå? Jag har ju... pengar. Vart ser jag mina pengar? Det gör jag inte här. Till höger, upp till höger på Escape. Oh. $425. Det är alltid något. Nej, i början kanske man inte får så. Nu fick jag en tench till. Fick du det? Jag vet inte varför jag får massa tenches. Du har ju i och för sig bara fått 2 karpor av det sitt. Ja, men nu har jag ju fluga om minsta kroken. Nu försöker jag få de här pluttesmå fiskarna. Uh-oh. Eftersom jag inte har någon sån. 1,44 kilo. Den heter Wakasagi. Wakaswakwe. De blir upp till 60 gram. Oj, gud. Ja, det är för fan 17 centimeter. Det är för fan inte ens meter, tänkte jag säga. Nej, de är så små. Men jag har ingen. Jag vill ha en i lodgen. 60 gram. Ja. Ja, de är väldigt små. Det är ju inte ens en deciliter. Ja, så räknar man. Det är det faktiskt så att 1 milliliter är ungefär 1 gram. Ja, jo. 100 milliliter är 1 deciliter. Av vatten. Ja, exakt. Ja. Vatten får och man säga. Och lite ungefär, det är väl ganska nästan exakt. Ja, det är väl exakt. Ja, det kanske är exakt. Ja, jag brukar räkna 1 till 1 där i alla fall. På vatten. Ja, det ska du göra. Ja. Om man inte räknar typ... på huvudet. Smält bly, för då blir det mer. Ja, nu såg vi ju vatten. Fan, ta de här tänkarna! Men du har ju fått massa fisk här. Ja, jag ska väl inte klaga för det kanske. Nej, du är ute och fiskar, du får massa fisk. Och så bara, fan, jag får fisk! Ja, det är sant. Dumma mig. Ja, men på riktigt. Men de här småfirrarna verkar inte vilja nappa för mig. Det jag menar är att jag vill ju naturligtvis ha... Du vill ha koi. Koi. Jag har ju precis koi nedanför det. Jag kanske bara ska slänga ut det lite...
Ja, men om du ser dem, lägg det på dem. Tjup, tjup. Jag gör det. Jag tar upp det här betet med en gång. Här har vi coin. Det kan vara så att du har lite... lite för liten krok. Men det ska gå på den där. Nej, nu kastar jag fel såklart. Min dumme rackare. Du hade 75-man, va? Kubot E75. Ja. Ja. Där. Perfekt, Whippet. Kanske lite långt. Nu ser vi. Nu kolla, kolla. Nu kollar ni karp. Coin. Karp. Koi, karp. Koi. Den är precis under betet nu. Ja. Fråga kolon. Har jag för liten krok? Men varför ska det betyda? De ska väl hugga på min mat ändå, eller? Större krok, större fisk. Ja, absolut. Jag är med på det. Men ja. Mat de som mat. Då? Nej, inte i det här spelet. Nej, det är ett spel. Precis, och då finns det ju vissa regler. Att är kroken för liten, då ignorerar de. Men du, ska jag köpa en större krok? Då hade jag gått upp till 77 i så fall. Ja, för att den här tar ju uppenbarligen inte min sån. Och sen testat fyran. Bait, hooks, okej. Okay. 77, bye. Och så fyran. Nu väljer jag det. Ja, jag får alla. Ja. Oh. Ja, det får bye. Du. Bye. Tar vi bort den här. Vänta nu har jag ju dragit ut den. Den kan du ha två beten på också. Då kan du sätta lite majs också. Men du, nu blev det lite mer intressant. Varför har du inte berättat detta för mig innan? Ja, men det har jag säkert. Nej. Nu ska vi se här. Att vi gick igenom det här förut innan vi började. Vänta lite nu. Hur... här. 77. Equip. Ja. Så att du kan lägga på ett till bete. Ja, där. Vänta nu. Så har du fyra. Ja, equip. Där, den minsta. Ja, nu... för grejen är nu att du har inte låst upp hoven än. Du behöver 200 spänn och nå level 5. Men vänta. Jag kan inte... Om du får en för stor fisk så kommer du inte kunna ta upp den. Varför kan jag inte lägga någon bete på min bete? Nej, men du får lägga den på rutan jämte. Inte på samma ruta. Nej, jag kan inte lägga på något bete. Har du inte equippat kroken? Jo. Ja. Alltså... jag ser ju inte vad det är du gör. Det är ju ett litet problem vi har här. Ja, men alltså den är ju här uppe nu. Size nummer 4, kubbot E77. Ja, och så har du ett flöte där. Ja. Under. Ja, men gå in på baits och sen går in på baits på inventory. För du har två knappar, en längst upp. Store och inventory. Så att du faktiskt går in och ser där du har och inte in i shoppen. Ja, just det. Ja, nu är jag på där. Nu har jag beten här. Massa beten. Ja. Och sen markerar du ett bete och sen klickar du på equip på kroken till höger. Ja, det var det ingen som sa, men okej. Okay. Du har ju equippat massa beten här nu. Nu har jag equippat två beten här. Sluta gnäll! Jag antog att du visste hur många det nu. Gud vad jag ledsnar på de här småfiskarna. Nu, the bait is hit an obstacle. Aha. Kastar du in i bryggan? Jag vet inte, uppenbarligen. Möjligt. Nu ska vi se, nu är det två beten på den här. Ja. Nu är kanske den här kojen... Nu simmar den under. Ja, ja. Men den såg lite sugen ut. Det säger jag. Lite kanske. Ja. Nu har jag samma krok fast storlek 6. Frågan är den här för hög nu för den här för att bli lockad på? Den måste jag sänka nu då? Ja, nej, det tror jag inte ska göra så mycket. Det tror du inte det är för att de simmar ju under den. Ja, men när de sögna så... simmar de upp till den. De ser inte så sögna ut. Nej, då är det nog inte djupet som är problemet. De kanske har ätit redan. Ja, så kan det vara. Har du fiskat koi på riktigt? Nej, nej. Har du sett koi på riktigt? Ja. Har du fångat dem med handen? Ja. Ja, nej, alltså det är ju en odlad fisk, framavlad. Precis, men du... De här finns ju inte i naturen. Nej. Nej, det var synd. Jag tar upp den här och så skickar ner den lite längre. Hur sa du att man sänkte veven? Ja. 80 centimeter. Jag har lärt mig själv här. Det är det jag har och jag har napp nu. På samma krok som du har fast två storlekar större. Fan, jag drog upp den. Så jag har... Men för jag vill inte att du ska ha för stor krok för då kommer du inte kunna ta upp fisken. Fyra har jag ju. Ja. Men jag har samma krok med nummer 6. Ja. Och jag har napp. Det är en större krok. Ja, det är samma krok fast lite större. Det här ser inte ut som att den här kojen väger några 20 kilo kan jag säga dig. Nej. 3 kilo men, kanske. Den här vägde 27. Ja, det där är ju sjukt. Ja. Om vi gör samma saker nu. Hur kommer det sig? Varför nappar de inte på mig då?
Det är lite levelbaserat också. Nej, men vad vill själva fan? Är det ett spel eller är det verklighet? Det här är ju simulator. Då ska det ju vara simulera verkligheten. Inte ha med level att göra. Ja, hur gammal är du IRL då? 40 år? Ja, då får du fisk lite bättre än någon som är 30 år. Men grejen är att jag större fiskar nappar för mig än för dig. För att du har inte grejer för att ens kunna ta upp dem ändå. Kan vi säga till någon att fixa det där problemet eller? Jag tror inte att det här spelet uppdateras längre. Varför spelar vi det här spelet då? För det är kul. Ja, ja. Okej. Okay. Så det har ju med det att göra. Just nu så är det inte så kul för mig. Fast du ändå plocka var 1, 2, 3, 4, 5 fiskar. Ja, ja, jag har plockat fiskar. Ja. Plocka bör man. Alltså, det finns ju en stor sjö också. Plocka men jag är lite osäker fiskar. På vad det finns för fisk där. Ja. Alltså på samma karta här. Nu är de ju här. Fan, jag ser dem ju i bakgrunden, du vet. För den pölen vi är i nu, det är ju en sån här liten konstgjord pöl med implanterad fisk. Får man fiska implanterad? Det låter ju helt sjukt. Ja, den är ju gjord för att folk ska komma hit och betala för att fiska här. Ja, och så lägger de bara i en ny fisk. Ja, de... de rökar sig ju. Ja, de gör det också, ja. Ja, såna här finns det ju i Sverige med, men... kanske koj tror jag inte att det finns... Sådana här fiskar köper ju folk och har i sina dammar. De ligger ju fan på flera tusen styck. Ja, vi... Det här är ju en av... Eller om det inte till och med är världens dyraste fisk, är en koj. Alltså, är det för att de är så talbara, eller? Alltså, de är ju framodlade för att bli så snygga som möjligt. Jag tror den dyraste kostar ett par miljoner. Det är helt sjukt. Kan någon skärpa sig? Världens dyraste fisk. Varför fick du en till koj? Jag får inga karpar, vet du. Jag tror det är fel på mitt bete. Men nej, du, vi har ju samma. Jag har majs och degboll. Du en degboll. Du, jag... Vad var det jag tänkte säga nu då? Nu glömde jag bort vad jag skulle säga. Jo, vad är klockan hos dig? 9.06. Och vad är det för väder? Sol. Vad är det för sekundmeter? 13. Ja. Det är lite mycket. 16 miljoner kostade världens dyraste koj. Det är ju helt absurt. Ja. Jag har ju en golfbana i närheten av mig. Ja. Där brukar vi ju hämta, när vi var mindre, hämta golfbollar i dammarna. Ja. Ja, där... När man var där nere och vevade med hoven så var det ju ett annat som plaskade hela tiden. Det måste ju vara karpar. Ja, de brukar ha det i dammar för att de käkar alger och håller det rent. Ja. Eller var ju inga kojar, men det var ju karpar. Ja. De var ju svartgråa typ. Mm. Helt kolsvartgråa. Alltså, karpar överlag är ju... Alltså, skitfisk! Äter ju sånt. Ah! Det är rent och snyggt. De glider förbi mitt bete hela tiden. Hela tiden. Alltså, shitlords. Ska vi se, nu får jag en app tror jag. Har du länkat åt mig nu? Ah, ja, du fick en bild på världens dyraste koj. Ja, vad är den fin då? Ja. Fish escaped premature strike, fan. Ja, du får ju i alla fall strikes, det får ju inte jag. Ja. Sjung lite så kan du få en strike. Vilken ska jag sjunga då? Ja, ta någon populär. Jag vill vara din margareta. Where the grass is green and the girls are pretty. Oh, please take me home. Det är nu man bara vill... Fan! Jag trodde den skulle komma och ta den där. Mm. Gatt. Och så ignorerar den bara. Ja, den tittar. Den luktar lite som gittan. Mm. Luktar skit. Ja, jag tror att degbollar och sånt här luktar riktigt illa faktiskt. Alltså, det är ju bröd. Ja, men inte degboll. Men med sån annan semoboy eller vad de heter. Semoboy. Ja, det vet jag inte riktigt vad det är för någonting. Faktiskt. Nej, för det vi... När jag var liten så kunde man sätta på sådana. Men då kunde man köpa en burk. Jag glider förbi två tenches. Nej, men du, din jävla tench! Den gled förbi. Då kunde man köpa sig en liten glasburk. Ja. Och i den så låg det ett helt gäng med sådana små... jättefärgade, typ såhär neonfärgade... baits och lukta. Det är riktigt jävla illa gjorde de. Ja, men det är nog såna skulle jag ju tro. Ja. Jag skulle gissa på att det är såna. Som har jättemycket lukt. Ja, definitivt. Ja. Det luktar... Det luktar svett i svett, en varm sommarsvett idag. Ja, precis. Fast ändå inte svett, det luktar bara illa.
Men det är ju för att det ska kännas långt i vattnet. Ja, det är konstigt. Det gjorde det. Ja, det gjorde det. Ja. Jag vet men vi kan, alltså, om du tar upp spöt. Jag har säkert suttit i 6 minuter med den här rackaren nere i vattnet nu utan att få ett skit, kan jag säga. Med Q. Ja, jag tar upp den. Ja. Och sen trycker du på escape. Ja. Och sen kartan. Ja. Och sen tar du till exempel nummer 1. Ja, båt! Vilken fin båt. Så kan man hoppa i den här, så kan man bara åka ut en liten bit. Gud, vad det låter. Ja, du åker båt. Det plingade till. Ja, men du sa ju att du skulle åka båt. Ja, så kan man bara åka ut en liten bit och sen kastar man in den. Och vi är ekolod på de här också. Ja, jag står det som plingade. Hur gör man nu då? Du trycker på R för att sluta köra, för att stå sluta på båten och köra, fiska. Na, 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 na. Jag fiskar från båt. Ja, i Japan. Vilket fint berg. Oj jävlar, det där var dumt. Det är djupare faktiskt. Vad har jag då? 80 sa jag. Nu har jag 126. Ja. Var det max det? Nej. Nej. Det var hälften. Jag vet inte vad det var faktiskt, Tobias. Hur scrollar man in och ut? Eller zoomar man här? Kan du inte. Jag är väldigt nära mitt bete nu. Ja, du kan zooma in på du kan zooma in på flötet med Z. Kan du göra. Jag vill zooma ut. Ja, det kan du inte. Jag kan inte zooma in heller, by the way. Jaha, på flötet. Jag är nere i betet. Flötet. Jaha, nej, det går inte. Då inte. Nej, då tror jag får ta upp den här, för att det var väldigt... Jag drar den hela vägen ner. Ja. Ja, nej, men 250 centimeter. Ja, det kör jag med. Men jag är lite osäker på vad det finns för fisk här som kan nappa på just det där. Ja. Jag kan visa dig en grej. Kan ju inte bli mindre fiske på andra stället. Nej, jag ska visa dig en grej. Om du trycker på escape. Ja. Och sen trycker du på fisken där. Ja. Sen i scrolllistan där trycker du på, väljer du Japan DLC. Japan DLC. Ja, hittar du. Ja, ja. Ja, då ser du vad det finns för fiskar här. Du kan klicka på dem, se vad de vill ha för väder och hur stora de blir och så vidare. Precis. Vilket fiskesätt de föredrar. Catfish. De blir stora, som fasen. 250 kilo. 320 centimeter. Fy fan, är den här lilla ön? Eller sjön? Ja. Ja, de blir riktigt stora. Men du har ju en giant barb där också. Den blir ännu större. Ja, här var det väldigt lite fisk i det här stället. Ja, men åk en liten bit då. Här borta var det inget. Du, men hur ser jag ekolodet? Så jag kan kolla ifall det... Ja, men sätt det i båten med R. Ja. Så ser du det. Så, och det är ju mycket fisk runt omkring mig. Ja. Och det spelar ingen roll om du tittar runt i ekolodet. Ekolodet rör sig, men det... Alltså... Blir fiskarna rädda förresten? Nej. Nej. De skiter i båten, som tur är. Jag brukar ju skita över kanten, jag skiter inte i båten. Du skiter över kanten, ja. Ja, jag tycker det är trevligt. Nu såg jag en fisk någonstans, men nu undrar jag om jag kastar ner den för långt djupt i betet här. 2,5 meter. För långt djupt betet. Ja. Jag tycker att man zoomar väldigt nära betet, alltså. När du tittar under vattnet, menar du? Ja. I tvåan, som inte har släppt den, ja. Så kan du titta runt och så vidare. Ja, det hade varit nice. Det är väldigt trevligt. Så jag ser fram emot att få köra det sen. När det släpps. Precis. När nu det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Nej, jag vill bara säga det för att det finns ingen dator. Här är en liten, liten fisk. Vad gör den där? Ja, den bor där. Vilken grej. Om jag får gissa så bor den där. Ja. Ja, det borde den göra. Jag jämte dig här. Står du med? Vart? Nu fick jag dra upp. Nu drog jag upp min... Nu åker du iväg. Hallå, du? Hej, hej. Nej, jag gick på bilen. Eller på båten. Ja, men man ser inte varandras båtar. För det här är som sagt multiplayer-ish. Till vänster här nu då. Här borde det finnas. Jag tror att det är... Jag ska dra upp. Oh my god, slängde du precis innan till här? Nej. Ibland plaskar det till när fiskarna är i farten. Precis. Ja. Nu tänker jag. Då var det nog där du hörde. Jag såg det plaskade.
Ja. Fan, nu kan ju i och för sig det här, nu är kanske den här kroken är för stor för de här fiskarna, vet inte jag. Nej, jag har bara fiskat de två största sorterna här, så jag är lite oklar på mellanmodellerna. Faktiskt. Jag vet faktiskt inte. Och där är en fisk. Hej fisken, kom till mig. Men jag tror att det ska vara rätt lugnt. Lax finns det till exempel. Upp till 7 kilo. Laxi. 8 kilo snakehead. Det finns ål här, de tar på... Kolla på den där fisken, varför kan inte de bara komma och äta upp min båte? De tar de största krokarna, det vet jag. Laxen? Ål. Det kan komma en 0,7 kilos ål och ta den största kroken i spelet som du fiskar haj med. Varför? Vet inte faktiskt. Men jag fick vara med om det här om dagen när jag var och fiskade här. Lite udda. Men de ska definitivt ha på det där. Så det är chill. Okej, okay, så nu simmar en fisk förbi här och nu är han borta. Jag tror vi bara har lite otur. Det går lite perioder tycker jag med hur det nappar. Ja, då föredrar jag nog hellre att det nappade. Om jag ska vara sån. Ja, du vill ha såna perioder, ja. Tänk att jag kunde nästan förstå det. Nej, men jag menar förut när jag fick de här tenchisarna istället för ingenting alls. Ja, och så satt du och gnällde och sen slutade och nappade bara. Ja, men det var ju bara för att du lockat, lura in mig i träsket. I fisketräsket. Ja, men du sa så här, ta den här kroken istället. Ja. Ja. Det var ju fel. Men du ville ju ha koi. Ja, nu vill jag ha något va. Ja, men då kan vi hoppa tillbaka till den andra sjön. Ja. Får du trycka på B först. Ta upp kroken med Q och sen trycker du på B. Ja. Då hamnar du i land. Ja. Och sen kartan och 11. Precis. För du måste, trycker du på B så flyger du in till land där båten stod. Jag vill ha en fisk till här nu innan vi säger då. Ja, men jag känner lite samma faktiskt. Jag ska fixa en tench här. På med degboll och på med majs. Jävlar hur långt jag kastar. Nu är nog den här för långt ner tror jag. Ja, problemet är när du kastar så där långt, det är att får du en stor fisk på, då har du inte så jäkla mycket lina och fan, det och liksom stämmer. Jobba med sen. Jag kanske ska 8 meter här nu. Det behövs inte mer. Här kommer. Det är ju liksom, vet du, de är ju precis rätt nere för där. För jag tror du har 50 eller 60 meter. Rätt nere här är de. Ja. Kojarna, karparna. Så varför kastar du så långt? Nej, nu kastar jag 8 meter typ. Ja. Det går att liksom kasta ut det med högerklicken. Då liksom lägger du den strax utanför bara. Jävlar vad nära den här karpen är nu. Vem ska få den första fisken här nu då? Ja, jag ska ju... Vem ska få den sista menar du? Ja. Eller första fisken nu när vi har flyttat. Det vet vi ju inte, det får vi ju se. Alltså shit, ta den då! Jag känner lite samma, jag ser den som står och nosar på den. Fast jag har ju bytt till den lilla kroken igen. Ah, så nu vann jag ju jag. Ja, nu vann du. Ja, vad skönt ändå. Ja, det var skönt för dig. Ja, jag tror inte att jag tror att det är väldigt levelbaserat nu när du efter du sa det. Alltså om vi skulle vara, om du är level 10 säger vi, så du kan fiska stora fiskar. Ja. Så kommer dina fiskar ändå vara mindre än de jag får. Ja, men du får ju fiskar. Ja, men hur ofta det nappar, det tror jag inte ska vara levelbaserat. Nej, nu är det mycket tro här känner jag. Ja, men jag har ju en större krok. Jag har nummer 6 på kroken. Men du sa att jag skulle köra 4. Ja, för jag tror inte att du kan lyfta upp de fiskarna som är på nummer 6. Som du... Men prova! Ändra krok till nummer 6. Samma krok. Fast 6an istället. Men jag tror att det kommer stå, whoops, fisken var för stor, du måste köpa en håv. Ja, hellre det... Jaha, du menar så. Japp. För det är precis så det står. Om den är för stor. Vad sa vi? 6an? Men det finns ju 5 också, du vet. Ja, det gör det. Nu får jag napp igen. Equip. Så där är jag. Sen går vi till baits. Då drar vi på en dobo. Dobo! Så. Men tappar du? Vadå? Tog du bort kroken? Vadå? När du skulle byta, tog du bort den första kroken då? Det vet jag inte. Eftersom du var tvungen att equipa om betet, tänker jag. Det kan ha varit jag som gjorde något weird där. Ja, för du ska inte behöva equipa om betet.
Och jävlar, det var en koi mitt framför kameran. Mitt framför munnen. Njan! Titta där, ja. Du har fått 4 stycken medan jag inte har fått någon. Ja, men du fick 5 stycken medan jag inte fick någon förut. Så att ja, det är sant. Lite rättvist ändå, kan jag tycka. Det är sant. Men jag tror faktiskt, det känns ju som att det är levelbaserat det med att de nappar, att de inte nappar. Har vi samma väderdrag? 9 på morgon, stor sol, 0,4 meter i sekunden. Ja, nu är det ju halv sol och 5 meter i sekunden här. Ja, men du kan ju ändra tid och väder med kontroll plus och minus. Precis. Vädret ändras ju samtidigt som... För jag sitter ju och scrollar fram och tillbaka tills det blir rätt väder. Vad sa du? Kontroll plus och minus? Ja. För då byts tiden och vädret byts samtidigt. Du kan inte ställa vädret utan du får hoppa fram och tillbaka tills det blir rätt väder. Plus, minus. Ja. Precis. Fan vad jobbigt, de står ju inte ens i närheten av varandra. Plus och minus är ju jättenära varandra, de är jämte varandra. Nej. Jo. Nej. På numpad. Nej, nej, de är ju super långt ifrån varandra. Ja, inte på min numpad. Nu! Har du nappat? Nu ser jag att du har nappat, nu är gubben röd. Jag släpper ut den! Ja, nu får du hålla koll med slivbromsen här så ja, att du faktiskt får in fisken. Det är det jag menar, jag släpper ut den här nu för den blir helt... Den blir helt snorröd! Ja, precis. Och då går linan av sen. Ja, det är ju inte så bra. Så, nu hade jag plockat en till här faktiskt. Ja, det är skit jag är, för nu har jag en... Ska vi se om du lyckas få in den där. Det motarbetar! Det är det som han motarbetar mig! Ja, det förstår jag. Det är ju klart. Det hade jag också gjort. Han är fan ute på 30 meter nu! Ja, du har 60 tror jag. Så att det bör räcka till den här lilla sjön. För den är... Du kan gå efter fisken ifall den går i sidled. 33. Ja. Kom in då. Fan vad stark den är! När den blir trött, då kan du börja veva in. Ja, när fan ser jag att den blir trött då? Ja, det märker du när den slutar dra jättemycket. Nu. Går den över 60, då är den borta sen. Amen. Ja. Ja. Tog fan 30 minuter att få upp den här karpen. Nu är det spännande. 30 minuter tog du för upp den här karpen. Det är nu det står att den är för stor. Nej, sluta nu. Det är klart att den inte är för stor. Du har 0,4 kilos lina. Ja! Yeah! Ja! Yeah! Fick du upp den? Gott eller fick du? Folkom. Koi karp, den var 5,5 kilo. Det är skit jag i, för det är min första karp här på kanalen. Och det är din största fisk. Ever, ever. Ja, det är det. Banden är också. Kolla vad fin den var. Världens finaste fisk. För det vet jag. För din största innan var 3,08. Min större. Din större. Min större innan. Din förra största. Jävlar, kolla vet du. Jag var nöjd. 33 minuter tog det för min koi-karp. Ja, fint. Åh, jävlar. Tänkte att hon ser den här tumnageln. När får du fisken egentligen? Gott folk! Vill du se mer fisk här på kanalen? Glöm då inte lämna en fet tumme upp. Detta är ju världens dyraste fisk. Ja, det är det. Det är bara det är värt en, miljoner. Värt en tumme upp kan jag tycka. Gott folk! Vi ses imorgon. Ha det bra nu! Hej då! Hej då!